Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en av de adventskalendrarna som jag är alltid mest taggad på. Det här är Look Fantastics adventskalender 2020. Och jag är orimligt taggad. Look Fantastic brukar ha några av de absolut bästa adventskalendrarna på marknaden enligt mig. Och jag har fått den här hemskickad. Jag jobbar också en hel del med Look Fantastic. Men den här delen är egentligen inte sponsrad. Men jag har fått den gratis och den är fortfarande bara uppe till förköp. Så jag har liksom fått den lite tidigare än alla andra. Bara så att ni vet det. Utöver det så finns det jättemycket reklamlänkar och sådär nere i beskrivningen. Jag skulle uppskatta jättemycket om ni ville använda dem. Jag öppnar jättemånga kalendrar, över 40 stycken i planer i år. Och jag vill att ni ska hjälpa till att finansiera det lite grann genom att använda mina reklamlänkar när ni ändå handlar. Det kostar er ingenting, etc. Men allting finns det nere. Om du inte heller prenumererar så gör jättegärna det. Jag heter Margareta, jag gör bara skönhetsrelaterad content här på min kanal många gånger i veckan. Och just nu så är det då alltså massa adventskalendrar som vi öppnar. Men nu tycker jag att vi kör igång. Jag hoppas att ni ser helt okej bra. Det är inte alltid lätt att få in i vinkeln både så att jag syns och kalendern syns. Men den är här i alla fall. Så jag hoppas att ni är taggade. Ska jag ta ner er lite grann kanske? Det blir nog bra. Tror ni inte att det blir bra? Jag tror det. Orimligt taggad. Prenumerera om du inte redan gör det. Nu kör vi. Första luckan är här. Och den är i guld. Och det är vad jag tror att det är. Oh my god. De ligger i såna här små, små söta silkespapper. Men alltså shit, det här är alltså Natasha Denonas blush och highlighter powder. Och shit, att vi börjar så här strong. Look Fantastic har ju massa roliga märken på kanalen. Eller på kanalen, på sidan. Och så här ser den alltså ut. Jag är ganska säker på att jag redan har den här. Det här är alltså Duo Glow Duo. Jag har en sån här duo sen tidigare. Men jag är lite osäker på om det är exakt den här som jag använder. Så jag kommer inte använda den någonting än i alla fall. Men skitkul att börja med Natasha Denona. Snacka om att börja starkt hörni. Så vi stoppar in den igen. Natasha Denona är alltså först. Åh, det kommer bli så bra kalender. Lucka nummer två är längst ner. Jag hoppas att ni ser den. Oh, det här är en Luxie pensel. Det här är Luxie Beauty, deras tapered highlighter. Den här har jag också sedan tidigare. Några stycken faktiskt. Jag gillar den här borsten super mycket. Perfekt för att sätta upp under ögonen, göra rouge, lägga highlighter med givetvis som den är gjord med. Superkul sak också. Luxie gör jättebra penslar, hög kvalitet till inte en speciellt dyr prislapp. Men ändå lyxiga borstar och de är ju rosa. Så himla gulligt. Okej. Okej, jag ska tagga ner lite. Det är så svårt när man tycker att det här är så roligt. Jag hoppas att ni förstår det. Lucka nummer tre. Oh. Här är det någonting då, något lite tyngre som ligger i lite silkepapper. Okej, det här är Molten Brown London. Det är ett så här lite lyxigare dusch- och spa-märke. Det här är Delicious Rhubarb and Rose. Det tror jag kommer gå hem åt många. Mm, väldigt, väldigt fräscht. Doftar lite... Oh, verkligen mycket rabarb. Superfräsch, inte så mycket ros dock. Men jättefräsch, gud vad roligt. Det här är en full size som inte jag missminner mig. Det är i alla fall en väldigt stor storlek. Också jättebra. Tror att många skulle tycka om. Som sagt, Look Fantastic har en väldigt blandad kalender. Smink, hudvård, kroppsvård och så. Eftersom de har så mycket olika märken på sidan. Så kul. Åh, tre luckor. Här har vi en större lucka då som är nummer fyra. Jag älskar de här som man kan dra ut. Det är så himla smidigt. Här har vi också någonting. Det här är från märket Rodial som är ett jättelyxigt märke. Det här är deras Dragon Blood Cleansing Water. Den här har jag inte testat. Jag har testat ganska mycket från Rodial. Deras vitamin C-serie är ju jättebra. Det här tror jag är en riktigt bra bästsäljare. Den här serien i alla fall som heter Dragon Blood eller så. De har en mask och de har en kräm och så. Superpopulär. Inte testat den här. Det blir jättekul att testa. Dragon Blood Cleansing Water. Det är alltså micellarvatten man kan rengöra ansiktet med. Så nice. Nummer fem, den är här. I'm excited. Ska vi se, i en liten silkespapper igen. Ifrån märket som jag aldrig vet hur man uttalar. Det är i alla fall en krämskugga ifrån. Jag vet inte om man säger tre Ina eller Mina. Eller, alltså det är väldigt oklart. Jag har ingen aning, jag ber om ursäkt. Men det här är i alla fall en krämskugga. I en sjukt fin typ bronsig kopparfärg. Den här tror jag att ni kommer tycka om. Jag gillar ju krämskuggor men jag gillar dem också när de är särskilt mer metalliska. Och det ser den här ut att vara. Så himla nice. Krämskugga. Det är populärt. Jag tror att många skulle tycka om det. Det är väldigt lätt
att arbeta med både med fingrar eller med pensel och så. So far so good. 5 luckor, 5 stycken saker som jag vill ha kvar. Det är ju farligt när man öppnar så många kalendrar, när det är så här många man vill ha. Nummer 6, nu tog jag ut den. Vad är det för något? Oh, det här är också ett riktigt lyxmärke. Det här är Philip Kingsley. Det är ett hårmärke. Och jag har testat deras, framförallt deras masker ut i håret tidigare. Och jag har älskat det. Det här är i alla fall Elasticizer Therapies Deep Conditioning Treatment. Jag tror att det här är den treatmenten som jag har älskat, så jag är lite osäker på om det är exakt samma. Men jag tror bara att det är den här fast i en annan doft, och det är Mayan Vanilla och Orange Blossom. Mm, luktar faktiskt helt fantastiskt. Älskar också squeeze tube varianten. Lätt när man åker bort, lätt att ha i duschen. Riktigt nice. Kul tycker jag att det är så blandat hittills. Det är lite hudvård, det är lite hårvård, det är lite kropp, det är lite smink. Låt oss se, nummer 7. I från Ren Clean Skincare så är det deras Ready Set Glow. Och det här är alltså en tonic, alltså ett ansiktsvatten helt enkelt, ett exfolierande såda. Lik Pixies Glow Tonic, har testat den innan, gillar den, den är bra. Kul, jag tror att många också tycker om den här. Det är väldigt inne med exfolierande toners, så jag tror att ni skulle tycka om den. 8, jag ser 9. 8, där. Alltså gud, den här är så himla fin att ha framme tror jag. Nästa är, oj, från Yves Lou med deras cleanser. Det här har jag gått igenom många fullsizer. Fullstorleken kostar vansinnigt mycket pengar, men det är en av de bästa cleansing balms på hela marknaden. Den är fet, den löser upp allt typ av smink verkligen. Man behöver så här lite produkt verkligen. Och det är en vansinnigt bra produkt. Vanligtvis så är det en sån här liten handduk med, typ som man sveper med, men det kanske inte är det på deluxe-sizerna. Men det är ett bra tips att man har någonting att svepa bort den med, för den är så pass flottig. Förlåt att det låter utanför, det låter som att någon bygger någonting. Kul! Också jättelyxig grej att testa. Nummer 9! En penna av något slag. Snälla läpppenna, älskar det. Nähä, det här är från märket Diego Dalla Palma 01. Det här är alltså en matt ögonpenna. En svart sådan. Det här är ju någonting som är i många kalendrar, svarta kajalpennor. Det är någonting som många använder och som många tycker är kul. Själv så gillar jag ju färgglada grejer mer än mörka grejer, så det är absolut ingen favorittyp av produkt hos mig, men alltid kul att få. Bra utfyllnad. Alltså jag vet att det känns hemskt att säga utfyllnad, men det är inte det jag menar, det är bara det att det är en sån här produkt som jag tror att många tycker om, och då blir det en typ av utfyllnad för att det ska inte vara typ en nagelfil. Speciellt inte på en sån här dyr kalender. Och superfin verkligen. 01, svart. 10, det är en stor lucka, kom igen. Oh, det är från Rituals. Och det här är deras Rituals of Sakura, deras Celebrate Each Day Body Scrub. Och för er som vet det så gillar jag verkligen Rituals, men jag jobbar i en bodyshop-butik, så man är såklart lite, ja men du vet, jag älskar ju deras produkter, så det är alltid svårt att gå över till ett annat märke. Med det sagt så vill jag verkligen säga att den här är en av deras bästsäljande serier, men jag får tyvärr migrän utav just den här doften, så jag har inte kunnat använda den här. Och det är synd, för den luktar helt fantastiskt gott. Så den här kommer att få åka hem till ett annat hem. Inte för att det inte var kul, det var en bra storlek också. Det är 125 gram, så jag kan tänka mig att det är inte riktigt full size, men en väldigt, väldigt, väldigt bra storlek. Och det är som sagt en av de dofterna som jag tror att flest människor tycker bäst om. Sedan har vi lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så hittar vi ifrån märket Tan Lux. Det är ett brud utav solmärke, eller? Deras Superglow Hyaluronic Self Tan Serum. Så det känns som att det är ett återfuktande serum som också busar ansiktet, vilket känns superaktuellt. Gradual Tan, så det är nog ett serum som man kan använda flera dagar i rad för att bygga upp sin bränna helt enkelt. I think, alltså brun utan sol är väldigt inne, så jag tror att det är en produkt som många tycker om. Jag ska chilla lite, men det är så svårt. Lucka nummer 12. Lucka nummer 12 är också någonting, vi ska se. Är det klart att det är någonting? Oh, från Illa Maska! Jag älskar Illa Maska! Det här är deras Loaded Lip Polish. Det är typ en sån färg som jag har på läpparna idag. Lite mavig rosa. Jag kommer inte bryta in i den nu, för att vi kommer göra testa sminkvideor ifrån adventskalendrarna så småningom. Men jättekul, älskar Illa Maska. Förra året, om inte jag missminner mig, fick vi en läpppenna.
Om det var den här, jo jag tror att det var i Look Fantastic kalendern. Och den har jag använt så mycket att jag köpte en ny, kan ni förstå. Så jag älskar verkligen Lilla Maska, det är ett av mina favoritmärken. Så jättekul, jag ser fram emot att många andra kommer hitta det märket också. Det var nummer 12, alltså gud, den här är så himla bra hittills. Sen är det nummer 13. Och i nummer 13, oh, undrar om det här är från vad jag tror att det är. Det här är alltså en sån här slipmask. Oh, ja, det här är alltså en sovmask i silke, antar jag det är. Silke eller satin ifrån märket Glow. Och de har massa olika produkter som såna här, förlåt att trassla kanske mycket nu, jag ska visa er bara. Det är som en sån sovmask som man kan ha, som är då väldigt snäll mot huden och håret och så. Och de Glow gör som sagt massor utav sminkborttagnings servetter och alltså såna här återanvändningsbara. Så jättekul, jag älskar ju såna här sovmasker, jag sover alltid med det. När jag är iväg någonstans där det inte finns bra, jag älskar att sova på tåg och flyg och sånt. Absolut fantastic, det var dags för en ny för mig så det blir kanon. 14, let's see what's in here, någonting tungt. Nej. Yeah. Alltså, det här är Elemis Pro Collagen Oxygen Night Cream. Och Elemis är pissdyrt. Och det här är en full size. Det här är 30 ml. Svinfint. Förra året i många kalendrar, Look Fantastic inklusive, så fick vi deras Marine Cream. Och jag har älskat den, jag har gått igenom flera stycken förra året, eller sen förra året. Och den var skitbra, så det blir jättekul att testa nattkräm ifrån Elemis också. Det tror jag också är en typ av produkt som många skulle tycka om. Alltså hittills så är det här en sjukt lovande kalender, hörni. 15. Den har vi längst ner. Där har vi ifrån märket E-Cooking som är ett danskt lyxekomärke. Deras vitamin C-serum. Tyvärr så älskar inte min hud vitamin C supermycket. Inte så här potent utan typ i toners eller så. Superbra, men inte så mycket så här för att min hud gillar helt enkelt inte det. Men väldigt lyxigt och ett ganska schysst storlek på den här faktiskt också. Det är 10 ml, det kommer man jättelångt på. Eftersom vitamin C är ett ganska aktivt ämne. Så nice. Vart har vi? Nummer 16, det är en stor igen. Okej. Okay. Här i är det någonting full size. Det är ifrån märket This Works. Och det här är deras Deep Sleep Body Cocoon. A multitasking beauty sleep savior for better nights and brighter mornings. Det är den här som luktade från kalendern. Alltså man öppnade lådan som kalendern låg i så doftade det här. Det är typ lavendel och mycket örter och så. De här brukar vara väldigt, väldigt härliga. Jag vet att vi flera gånger har fått sleep-sprayer från This Works. Vi har fått någon rumstoft någon gång och så. Så den här blir ju kul. Och jag gillar såna här koncepten då, att det ska hjälpa till att man ska sova bättre och så. Det är lavender, vetiwort, det vet jag inte vad det är, och kamomill. Den har också cheasmör, kamomill, sativa oils. Mm-mm. Gud, jag kan ju inte spara allting från den här kalendern. Hittills så vill jag typ det. Och det är ju ett sjukt bra betyg som sagt. 17, var det 16? Ja det var det. I 17 så är det någonting som är inplastat. Vad ska vi se. Om jag jag är så taggad. Släpp in mig. Okej, okay, ifrån Omoravitsia så är det en Silver Skin Savor SOS Agent. Jag antar att det här är någon typ av fetare kräm, den ser väldigt fet ut. Fetare kräm som ska vara någon SOS salva. Jag har tyvärr inget papper rakt upp och ner vad det här beskrivningarna är, men det brukar alltid finnas. Tidigare år, jag kommer inte ihåg hur det var tidigare år. Jag får läsa på vad det är, men Omoravitsia är ju också ett jättelyxigt polskt märke. Så det är ju nice. 17 var det, 18 ska vi ha nu. Okej, okej, okej. Oh, den här har jag redan och älskar. Det här är Sleeks Hydrating Primer. Det är en moisturizing primer alltså som du har under smink. Och super super bra verkligen, tycker jättemycket om den. Den är väldigt gelbaserad så den sitter lätt på huden men ändå återfuktar fint under foundation och så. Nu är min hund på mig. Jag råkade älskling, jag råkade hugga i. Åh, jag råkade trycka in min nagel. Så, ska du vara med och öppna kalendrar? Går det bra? Så. Då får hunden vara med och öppna lite kalendrar då. Det var 18. Då ska vi ta nummer 19.
Och på i lucka nummer 19 så är det från Anastasia Beverly Hills, deras nya Lash Brag Mascara. Och jag har den faktiskt i full size här någonstans. Här har jag full size och det här är då en halvstorlek. Och det är inte så pjåkigt. Full size är hur många milliliter? Nej, det stod inte. Men Lash Braggen i alla fall, superbra. Jag tycker jättemycket om den. Det är den jag har idag. Det är en kanon mascara verkligen. Så roligt också att de har fått in Anastasia allting. Så skoj, vad är det sen? 20. Vad tror du att det är 20, Holly? Vill du tro? Vad tror du? Bra betyg eller? Mm? 20, 20, 20. Okej, det här är ett märke som jag faktiskt inte känner igen. Det här är från märket Mio. Eller jag antar att det är märket. Och det här är alltså en Clay Away Body Cleanser 2-in-1 Wash and Mask. Spännande, jag har ingenting direkt att säga om det än att jag tycker att det verkar som en jättekul produkt. 30 ml. Spännande. Det är kul också när det är lite saker som jag absolut inte har någon aning om vad det är liksom. I lucka nummer 21 så har vi någonting. Vi ska se. Filorgas Time Filler Cream. Det här är ju en av Filorgas bästa produkter tycker jag. Time Filler-serien, vill du verkligen vara här uppe? Ska du inte hoppa ner? Jo, vi syns sen gubben. Nu är hela jag full med hundhår. Det här är i alla fall en av Filorgas bästa produkter tycker jag. Det är verkligen en time filler. Det är återfuktande, den är fet utan att vara för fet. Och den är super super härlig verkligen. Så, mycket bra liten kräm. Roligt! Roligt med lyxmärken tycker jag. Det lyckas ju verkligen Look Fantastic med. 22 23 där. Där nere är 22. Ska vi se här vad det är i den. I lucka nummer 22 så är det från Caudalie, deras Purifying Gel Cleanser. Caudalie är ju också ett populärt lyxmärke. Purifying Gel Cleanser är kanske inte perfekt för min hud som är torr och lite känsligare. Men jag tror onekligen att ni skulle tycka att det var roligt, många utav er. Sedan har vi 23. Vi börjar närma oss slutet nu hörni. Och i nummer i nummer 23 så är det en Revitalizing och Firming Mask ifrån märket Avant. Superspännande, jag har testat en hel del grejer från dem, serum, kräm, nattkräm. Men inte Firming Mask. Och dessutom var en full size för det är 50 ml. Alltså, det är så mycket full size och så mycket lyxiga märken verkligen. I lucka nummer 24 som inte är den sista då för att Look Fantastic är brittiskt, där har man 25 dagar. Så det är en kvar efter det här. Det är en ifrån märket Lord & Barry, deras Perfect Brow penna. Och det är alltså en spoolie på ena sidan och en penna på den andra i färgen brunett. Skoj, nu är vi färdiga. Nu är det den bästa luckan, kom igen. Låt det vara alla kalendrar som inte har den bästa produkten i sin sista lucka. Sista eller första liksom. Då gör de någonting fel och det ser ut som att det är någonting stort och lyxigt. Oh, lyxigt var ordet hörni. Det här är Espa, deras 24 hour balancing moisturizer. Och jag har väldigt nyligen öppnat en limited edition box med Espa och Look Fantastic. Och då tror jag att vi fick den här i en lite mindre storlek. Men det här är alltså en full size 55 ml moisturizing cream. Och den ser ganska dallrig ut. Gud assa. Jag är i chock hörni. Och jag säger inte det här på något vis för att jag har fått den här gratis från Look Fantastic. Men det här, jag vill inte säga det för att jag kanske sa det förra året också, men det gör ju ingenting egentligen. Det här kan vara den bästa Look Fantastic-kalendern som vi någonsin har fått. Ni ska få en liten sammanfattning här i bild alldeles strax. Men vilken jävla sjuk kalender. Alltså, hade jag haft den här kalendern på som vanligt och öppnat varje dag så hade jag varit en lycklig kvinna alltså. Så fruktansvärt fin kalender. Jag ska ställa upp allting här, ni får en sammanfattning just nu i bilden. Men svinfin kalender verkligen, någon av de bästa som finns. Den är inte speciellt dyr. Om det här är ribban vi ska lägga i år så kommer det bli ett tufft och dyrt år för oss allihopa. Glöm inte bort att använda min reklamlänk här nere för om ni inte vet hur det funkar, så är det så att ni handlar och jag får en liten peng för varje köp som ni gör via min länk.
Så jag hoppas att ni använder den om ni är sugna på en Lookfantastic kalender, och det borde ni vara, för det här var en galet bra kalender. Lämna alla era tankar och åsikter här nedanför videon så blir jag jätteglad. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det, så blir jag ännu gladare. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!